På Clas Ohlson har vi en riktigt bra färg för inomhusbruk. Det är en matt akrylatfärg med glans 7. Manfred. Färg. Alltså har du färger? Olika färger? Vi har ju Gloss Paint 80 här. Och så dessa siffror hela tiden. Okej. Okay. Ja. Men jag vill ha olika färger. Olika färger. Ja. Som Summer Sky. Det är jättefint. Kolla. Men problemet är att det är blått. Jag kan inte bara sälja på blått. Det är blått överallt. Det finns massor av färger. Man kan gå in på vår hemsida. Mm-hmm. Eller gå in i någon av våra butiker så kan du kolla upp alla våra färger där. Finns man se till att ställa fram olika färger också. Ja. Inte bara blått, allt är blått. 7, 40 och 80. Ja. De finns på nätet. Olika färger säger jag, inte bara blått.